Välkommen till oss här på Power Tools. Vi är ett familjeföretag som har funnits här i Herrljunga kommun sedan mitten på 70-talet. Då med tillverkning av leduvor för sportskytte. Som senare även innefattade tillverkning av hagelammunition, även det för sportskytte. Dagens verksamhet med tillverkning och försäljning av produkter för försiktig sönderdelning av sten, berg och betong startade vi i början av 2000-talet och är nu vår huvudsakliga syssla. Utöver vårt huvudkontor här i Herrljunga, där vi är cirka 10 anställda, så finns Power Tools även i Stockholm och Uppsala. På så sätt så har vi möjlighet att täcka hela Sverige vad det gäller leveranser och utbildningar. Våra kunder, som är alltifrån statliga verk till kommunala verksamheter och även privata aktörer, är till största delen verksamma inom markentreprenad, men också inom bygg och rivning. Att som entreprenör ha sin egen utrustning från oss på Power Tools för att sönderdela sten och berg och betong på ett försiktigt sätt är inte bara bra för ekonomin, utan även för säkerheten runt omkring. Som kund hos oss vill vi att du känner att du får ett personligt bemötande, en bra service och en produkt som hjälper just dig bäst i din arbetsvardag. Här tillverkar vi patroner för sönderdelning av sten, berg och betong. Vi har i många år strävat efter en säker och automatiserad produktion. Vi tillverkar cirka 30 olika sorter, varav 10 stycken är merparten standardpatroner. Produktionen av patroner omgärdas av mycket regler och bestämmelser. Men genom vår långa erfarenhet av tillverkning av explosiva varor så är detta våran vardag. Våra produkter innehåller inga högexplosiva ämnen utan är enbart baserade på nitrocellulosa krut och inte att förväxla med svartkrut. I den mån det är möjligt så använder vi svenska produkter till vår tillverkning. Till exempel våra kartonger och våra plastkomponenter som ingår i patronerna är helt tillverkade i Sverige. Det finns på marknaden olika sätt att sönderdela sten, berg och betong. Power Tools mål är att vara den ledande och kompletta leverantören utav försiktig sönderdelning av sten, berg och betong. Våra produkter kompletterar varandra. Vi har systemet Simplex som elektriskt utlöser krutladdade patroner. Vi har våra hydrauliska spräckare med en borrdiameter från 22 mm upp till 140 mm. De största utav spräckarna är maskinburna. En av våra storsäljare är ett hydrauliskt borrpaket med tillhörande bergborrmaskin. Vi har även borrkronor och borrstål och mattor i storlekar från 60 upp till 1350 kg, alltid på lager hos oss. Vår huvudleverantör utav hydrauliskt handhållna verktyg är Hycon. Våra hydrauliska spräckare kommer från Herado och Terox. Den hydrauliskt drivna bergborrmaskinen levereras från Marosén. Vårt borrstål och våra borrkronor kommer från Maxdrill och Epiroc. Och våra mattor levereras av Rybba. I vår verkstad så utför vi all service och reparationer och garanteende i egen regi. Välkommen till Power Tools utbildning. Mitt namn är Roger Lundin och jag är den som ansvarar för utbildningen här på Power Tools. För att få använda våra produkter behöver du gå en endagsutbildning som är uppdelad i två delar. Vi har teori på förmiddagen där vi går igenom MSB:s regler och föreskrifter och även Arbetsmiljöverkets föreskrifter. Den praktiska delen gör vi i en bergtäkt här i Herrljunga. Alternativt så kan vi även ha utbildningen hos dig som kund. Har du några frågor eller funderingar kring vår utbildning? Kontakta oss så hjälper vi dig. Dagligen kommer det beställningar till oss på Power Tools. På vår anläggning i Herrljunga har vi ett stort lager av våra produkter för snabb leverans ut till våra kunder runt om i Sverige. They say